Ja, egenskap som murare, det är väl att man bör inte ha tummen mitt i hand, utan man behöver vara lite händig och vilja ta i lite och kanske inte vara helt främmande för att gå på en ställning på 10-12 våningar upp och vara lite social kanske och kunna umgås med andra i ett team då. Som murare så tror ju ofta folk att det är tegelmurning som gäller, utan men det är nästan tvärtom. 80% av murarjobbet är ju putsjobb. Fördelar, det är ju man får ute bland folk, träffa mycket kompisar, ganska fritt jobb. Sommaren är fint väder. Nackdelen det är väl att det är ju ganska tungt och slitsamt. Det kan bli många timmar innan man kan ta rast om man kör nyputs till exempel. Det sliter väl lite på kroppen. Ja, yrkesskadad det blir man ju. Det är som när vi går på stan, jag och tjejen, så hon går och tittar i skyltfönster och jag går och tittar på fasader. Så. Går man på stan och ser en riktigt snygg fasad med listverk och det, så då ser man ju arbetet bakom. Man blir ju lite så att den här har jag gjort och det har blivit ett par stycken i alla fall under de här åren, så man blir lite stolt att de sitter kvar fortfarande i alla fall.